att drömma att man kastar sig ut för ett stup och flyger ner i 270 km i timmen. Det skulle kanske de flesta kalla för en mardröm, men inte för Anton Andersson från Skövde. Han är nämligen en av världens yngsta wingsuit-piloter och en livslevande superman. Kolla bara på det här, helt otroligt. Hej Anton, hej, välkommen. Tack så mycket. Väldigt bra. Alltså, jag trodde inte det var sant när jag såg de här bilderna första gången. Nej. Det är helt knasigt. Ja, det ser ganska overkligt ut när man kollar på det så här. Det är verkligen... Men okej, en motor där. Förklara, liksom, hur går det till? Okej, så det är ingen motor vi ser där, utan Nähe. Det är själva röken som vi satt på för att det ser bättre ut. Ja, det är bara lite coolt. Precis, det ser bara bättre ut. Hopp. Men det är alltså bara skärmen. Det är... vingarna då som, ja, som så att du har, alltså wingsuiten är ju det är egentligen bara bitet av tyg som är sydd på ett speciellt sätt och den skapar en vingprofil när vi hoppar utifrån berget som sedan gör att vi kan flyga framåt. Och wingsuiten nu de senaste åren har faktiskt utvecklats otroligt mycket, så det vi kan göra och det man ser här nu är väldigt väldigt nytt och unikt för den här senaste tiden då, senaste 5-7 åren. Men det innebär ju säkert att minsta felberäkning måste ju vara livsfarlig för dig. Faktiskt inte riktigt, för att vi har otroligt mycket marginal när vi flyger och de förberedelserna vi gör är otroliga. Alltså det som vi visar upp så här är liksom en minut utav 6-7 timmars förberedelse inför varje hopp. Jag önskar faktiskt att vi kunde visa det på ett bättre sätt hur mycket förberedelse som faktiskt går in i hoppen, för att det är en sport som är väldigt unik på det sättet att det är så lite liksom action, men det är så mycket förberedelse. Mm, jag förstår det. Hur hamnar du där? För nu bor du i Alperna, för att du ska kunna göra de här hoppen på lunchen till exempel. Ja, jo, men alltså, hur hamnar jag där? Det var slumpen, det har bara hänt. Jag drömde om att kunna flyga väldigt, väldigt länge sedan jag var ung. Och sen så har egentligen allt bara hänt. Jag har velat väldigt, väldigt mycket. Och det har bara hänt sak på sak på sak som har tagit mig hit som jag är idag. Och jag är så otroligt glad för att det faktiskt har hänt och att det uppmärksammats. Nej, men jag förstår det, Anton. Och du har ju fått mycket uppmärksamhet. CNN kallar dig för en svensk superman till exempel. Det måste kännas ärofyllt. Men jag vet att det finns också allvarliga aspekter som ledde dig in på den här banan. Eller hur? Du hade vänner som tyvärr gick bort. Ja, alltså, det var väl egentligen det att jag började jobba väldigt mycket liksom heltid för att spara ihop pengar. Jag visste inte riktigt till vad. Och jag insåg liksom ganska snabbt att livet är otroligt skört. Liksom. Det är ingen självklarhet att man kommer leva tills man är 70-80 år. Liksom, att man måste ta vara på den tiden som man faktiskt har här. Liksom. Och det var så att jag hade några på arbetsplatsen och så som hade nära som gick bort i cancer. Och det var bilolyckor hit och dit. Jag insåg liksom att jag måste satsa på någonting som är den högsta drömmen som jag kan uppfylla. Och det var just wingsuitflygning. Och sen så att det tog mig hit som jag är idag, det är fortfarande, jag förstår inte att det har hänt. Det är liksom, jag är bara otroligt tacksam och jag är väldigt glad att det också uppmärksammas. Att, alltså att folk tycker om att kolla på det. Mm. Nej, men jag förstår det här, leva sin dröm, att tiden är dyrbar. Men för mig så låter det fullkomligt livsfarligt att slänga sig ut som du gör. Tänker du inte också att varje hopp kan vara det sista? Jo, men alltså, jag hoppar inte om jag inte känner att det verkligen är värt det. Det är väldigt många gånger som vi faktiskt går till berget. Vi hajkar upp 5 timmar, men vi väljer att faktiskt inte hoppa. För att det inte känns bra, vindar är inte okej. Okay. Alltså olika aspekter som gör att man inte väljer att hoppa överhuvudtaget. Så alltså, man kan ju tro att jag inte har någon som helst, liksom, att jag inte är rädd för någonting. Nej, men lite. Jag är otroligt rädd för många grejer, speciellt hoppa från berg. Kollar man ut över kanten, det är klumpen i magen. Och det är lite det som är charmen med hela sporten, att du... lär dig att liksom hantera den här rädslan. För oftast är det bara liksom... det är ingen verklighet, utan du bygger upp den här rädslan i ditt huvud. Och den är inte verklig. Så fort du kastar dig utför så släpper bara allt. Och det är det hyperfokuset som är helt otroligt. Men är det en bred sport? Jag tänker att det måste kosta väldigt mycket pengar. All den här förberedelsen i tid. Framförallt tid kostar ju pengar förstås. Och sen så de här dräkterna och det tekniska och... alltså, är det sponsorer då som går in och gör det här möjligt för er? Faktiskt inte. Jag har fått hjälp med just det här projektet som vi gjorde nu, så har jag fått hjälp. Men tills då så har jag sparat otroligt mycket pengar själv. Och jag har egentligen bara fokuserat på det som jag verkligen vill göra. Och det har varit wingsuitflygning. Så jag har jobbat häcken av mig. Jag har jobbat 240-250 timmar i månaden för att kunna spara och ge mig ut i bergen.
Och när man väl är där ute och du spenderar den tiden så det kostar inte så mycket pengar. Du väljer hur mycket det kostar. Mm, jag förstår. Du håller det billigt. Ja, det märks att du är otroligt passionerad, Anton. Kan du beskriva för oss som aldrig har provat känslan när du slänger ut för berget? Ja, alltså känslan är... Jag ska jämföra med. Jag kan inte riktigt jämföra. Man måste typ pröva för att få en idé av hur det faktiskt känns. Men det är liksom någon typ av överlevnadsinstinkt som kickar in när jag hoppar av berget, för att det finns bara det som spelar roll liksom, och det är det som är så otroligt frigivande, den känslan, för allting försvinner. Då har jag hyperfokuset och det är bara det som spelar roll just då. Och jag vet inte hur jag skulle beskriva känslan, men det är en otrolig frihetskänsla. Det går inte. Du är en av världens yngsta wingsuit-piloter. Hur många finns det? Är det tusentals eller liksom hundratals? Ja, vi skulle väl säga att det finns väl kanske aktiva just wingsuit-base-piloter. Det skulle väl vara kanske runt 200-300 i världen. Men sen finns det väldigt många som hoppar från och till. Men att hoppa just på heltid, vecka eller dag för dag, vecka för vecka, är vi väldigt få som gör. Ja, det kan jag tänka mig. Kan du visa upp, hålla upp den lite så att man vet ifall man är lite sugen på att prova det här? Ja, precis. När du bara ringa mig så kan ni låna den. Ja, eller hur? Nej, det kanske inte är någonting man gör på en kafferast där. Men... Så, ja. Det är luftfickorna här. Kommer den i olika storlekar? Liksom? Är du en small medium? Så hela dräkten är helt totalt liksom customized för min kropp. Så hela, alltså vingar och allting är liksom uträknat för att det ska fungera väldigt bra då, i just frifall. Okay. Så den är specialgjord för just mig då. Mm. Vad är drömmen, Anton? För du lever ju lite din dröm. Ja, alltså det är väl lite det som jag är inne på nu också. Jag vet, vad är näst liksom? Det här har fått mig inse att jag tror att vi och alla andra... Alltså det går att uppnå precis vad du vill om du verkligen vill göra någonting. Och... jag är väl stadigt nu att jag vill kunna ta det här längre, fortsätta tävla och utvecklas, men också satsa på andra saker som jag gör i livet. Liksom. För jag vet ju att wingsuitflygning är inte allting, men det är otroligt roligt. Så, ja. Ja, så läckert. Vi kommer följa dig förstås. Och det är ganska passande att låten som vi nu ska få lyssna på heter En liten fågel, eller hur? Ja, schysst. För liknelsen är rätt stor. Ja, tack så mycket, Anton, för att du kom till Nyhetsmorgon. Tack.